6 juni. Och Sveriges nationaldag, det måste vi givetvis fira. Och dessutom var det årets hittills varmaste dag med 27 grader. Vi inledde med att göra en porträttfotografering av alla spelarna som sedan ska förstoras upp som en present. Vi välkomnar en ny spelare till laget, Nils. Och han älskar att posera framför kameran. Kolla in det här bara. Hej, min bästis. Välkommen nya laget. Tack, tack Timmy. Det känns att det går för igår när du spelar här då? Det är bra. Jag har kommit här min femte. Jag är en... Jag är Nils Forsberg. Jag bor i Blackeberg. Och jag är mittfällare och stopp. Bra, härligt. Det känns att det är bra att vara med det här laget där vi spelade tillsammans. Jag känner några från Djurgården, en från skolan och en från teatern och min gamla ex-tjej. Det märktes att det var varmt, för det var många trötta spelare efter träningen. Då passade vi på att även fira nationaldagen. Det bjöds på alkoholfri cider och fantastiskt goda jordgubbar. Oj. Då var det bilder på jordgubbarna. Var det bra jordgubbar? Det var bra. Var det bra? Mm. Ska vi hurra för Sverige? Ja! Ett fyrfalt lever för Sverige, de lever! Hip hip! Hurra! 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 Vifta flaggorna! Yay! Kul att se nu att många följer oss här på YouTube-kanalen. Och ett stort tack till alla ni som också har bidragit med lite gåvor. Det är det som gör att vi kan köpa in lite extra saker till spelarna. Den här gången fick de en ny vattenflaska och med Djurgårdsemblemet på. Det var otroligt uppskattat. Eftersom vi är en ideell förening är vi tacksamma för alla gåvor vi kan få. Ni har Swish-numret nedan. Vill ni komma ner på en provträning så är ni välkomna. Ni har kontaktuppgifterna här. Då passar vi på att önska alla en glad sommar. Så syns vi snart igen.